Det är bara det. Alltså kom igen. Alltså kom igen. Jag kan inte trycka ut mig där alltså. Stick härifrån. Nu har ju två hoppas härifrån. Ey jalla jalla, du måste hoppa, jag sticker ut. Jalla, ska du hoppa? Ey Dibbo! Ja, kom kom. Mannen, jag är rädd att dö bre, jag vill inte dö. Jalla dö, jag ber dig. Ska knöda dig till. Det räcker bro. Kolla Mar, du är mycket, hur gammal är du? Ey mannen, du är 19. Bro, 93. Bro, du är äldre än han, du själv. Ja, du är också äldre än han, bre. Ja, det räcker. Hoppa mannen. Nej, det är så farligt det här. Ey, du måste få med det här på film, mate. Ja. Jalla. Alla tre. Film på vad? På vad? Ja, på Gud. Jalla, Divo. På Gud, jag kommer bli hypad och filma. Hamoudi, hoppa, jag ber dig. Hoppa snälla, du. Ja, snälla, samma. Hoppa, jag hoppar efter dig, snälla. Walla, jag tänker också snälla. Bra sagt. Jag ber dig, hoppa du, så jag hoppar. Jalla, hoppa samtidigt. Är du dum, mannen? Jag får värsta filmen, alltså. Svär. På Gud. Det är det bättre att filma därifrån? Ja. Ja mannen! Ey bror! Den är där! Shhh! Ring ambulans! Kör, ska jag filma eller inte? Säg! Filma! Jag filmar nu, 1, 2, 3, kör! Ey mannen, den här flugan bara, gud den kommer hela tiden! Ey Hamoudi, hoppa på det, hoppa bara! Hamoudi, walla, roh! Jalla, tyst, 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 jag ber dig! Jag bara, var tysta, för jag kan inte... Jalla Hamoudi! Hoppa högt alltså. Du långt kan, bort du kan bara. Gå. Tryck ifrån så mycket som möjligt. Du fattar inte vilken känsla du har stå här. Ja bre, varför snackar du mannen? Kraja. Ey du har långa ben. Du kan, ja. Ja. Du kan den här. Droppa. Fråga bara om det finns stenar. Det finns inte, de hoppade ju precis mannen. Det finns inga stenar va? Nej, ja, nej bre. Nej, jag hoppa. Mannen, just det. Jalla, jalla. På samma hoppa jag ber. Jag vill fucking hoppa. Alltså, hur gammal är du? Läcker, vad spelar det för roll? Alltså, jag kokar den hoppa. Han i 14 hoppade om i dag. Jag har år. Jag går chef. Alltså, jag har en beta. I mars ringer du? Tryck bara ut. Ska jag filma eller inte? Och samma, du bestämmer. Vad sa du? Walla, jag ska hoppa. Ey, bror, kan du flytta? Jalla, walla, kör. Abo! Åh, det var tunga ner. Ey, vad gjorde du runt? Nej bro, valla. Om du hoppar som mig, gör det inte. Kör, direkt, direkt. Vad mannen, vilken kul nu jag. Ja, gå bort. Ja, hoppa snabbt. Jalla, fuck det här mannen. Ey, fuck life. YOLO. Divo. Ja, jag fick det. Ja. Ey, vad är det? Ey, Samme. Kör. Samme, spikrak. Annars du kommer ramma på ryggen, inte bra. Kör, Samme. Nu ska jag hoppa spikrak, Fredrik. Hoppa ut. Ja, ta ner händerna på knäskålarna. Ja. Jalla. Nej, det räcker. Säg Walla som honom. Lägg hårs käften, bre. Kör du, bre. Du klarar det här. Det är lugnt. Såg du nära jag bara, åh gud. Fuck det här, ey. Det är bara hoppa, va? Men det är den här, ja. Nej, det är ju det. Det är valla. Ey, mina bollar, mannen. Ey, Samme, jag ber dig, ja.